Mm. Det finns flera långfilmer att se fram emot här i Sveriges Television de närmaste dagarna. I övermorgon, fredag, visar vi Festen, den mest framgångsrika av de danska så kallade dogmafilmerna. I tvåan klockan 22. Och på lördag visar vi sen Glasblåsarns barn, Anders Grönros hyllade version av Maria Gripes klassiska bok. Klockan 20, också det i tvåan. Och här i ettan visar vi Jim Jarmusch westernfilm Dead Man med Johnny Depp i huvudrollen imorgon klockan 22.50. Mycket annat finns det också att se imorgon, vilket vi ska få ett smakprov på. Men först säger vi som har jobbat här i ettan ikväll, tack för oss och på återseende. Du vill säga upp din tjänst? Ja, jag är tvungen. Eftersom du har en chefsposition bör du vara ett föredöme för din personal. Det är inte oroa dig, jag har en ganska bra relation med dem. Hej. Ja, jag måste erkänna att jag är lite förvånad över att se dig här. I polisförhören har du erkänt att du önskade att Nina Remmer skulle avbryta graviditeten. Det var för min sons skull. Jag vill börja jobba igen. Det är helt uteslutet. Du ligger bra där, Ulrika.